träffat honom ett par gånger. Han skjuter efter mig. Jag har inget scope för att det är ett helvete att sitta där. Jag skjuter bara lite för att... Nice. Har de en medkit för jag är rätt låg. Nice. Jag satt den ett par gånger. Där borta har vi en. Inte här då, fast han är uppe. Han är lockad. Han är skadad. Han är jävligt skadad. Inget fort alls. Han är låg. En till höger, höger. Fast! Oj, jävlar! Hila mig. Rösta mig. Lucka upp mig. Jag sprang in mot staden hela fallet. Där var jag. Jag ser något. Där har vi en. Snyggt. Jag är lockad. Han är låg. Han kom fram. Fint det. Ja. Nej, du rassar mig inte. Fuck. Ja, han kommer vänster. Eller höger. Han är fortfarande där bort. Jag stänger. Är han bakom det här steget eller? Yes. Jag walkar under röda huset. Jag ser han bakom metallen. Allt springer. Jag är lockad. En till, en till, en till. Jag är lockad. Yes. Här kommer du mot mig. Bra. Det som är fort som fan. Jag är lockad, så jävla klart. Jag är på väg bakom stenen, jag är på väg. Ah, han skjuter igen mig. Svin! Kul spel. Men vad fan, han är ju redan där med. Fortsar vi typ. Han är i huset där som är precis bredvid dig. Jag måste ha sådant ting. Där! Försäkta till nästa cirkel. Han kryper, han kryper. Det är två. Den bakom bilen också. Oh, det är någon som går till honom.
Ah, fy fan vad bra. 26 till cirkeln. I'll find you, I'll help you. Janot, Janot! Target. Nej, han var inte där inne. Har ni någon eller? Jag ryker bilen. Ja. Ja, Dennis är ju fan snart i cirkeln. Jag ska droppa kulor där, Dennis. 50 kulor ligger precis där. Jävlar vad det vinar. Det vinar. Blömma, friend. Varför har jag en guldring? Zombie. Coming up behind us, I think. Yeah, he's outside running. One knocked. The other one is behind the RV. It did. Yes. Gotta go. Vi drar, vi drar. Med där först. Hans polare kan nog pusha våra jävla hus också. Fitta vad illa. Det måste över vägen. Har du mycket bättre liv än mig så jag kör bättre. Tack andra sidan, tack andra sidan. Jag smokar. Jag behöver vägen till cykeln. Han är på taket, han är på taket. Ingen nade-score. Nej, jag har lite skit med. Lite mycket. Det är typ en molotov. Då slår jag alltid ihop. Jag hade velat ta mig till stranden. En utav dem är utanför det i alla fall. Du är klar av att rusa över vägen. Det är en jävligt skeptisk, va? Ska du täcka eller ska jag täcka? Jag vet inte. Täck du då så springer jag. Jag ska bara rakt över. Japp. Inne i garaget där. Det är skott. Det är... Japp, en är knockad. Han är död. En till död. Bra. De kommer pusha ifrån det huset nu. Det är en till här. En, två till. Jag har en till här uppe i alla fall. Sniper på kullen någonstans. Där kände du. Du kan täcka här eller? Försöker, jag håller koll på muren.
Ja, en är ju kvar här uppe. Han dog, en dog ju där, men om det var han, det är frågan. Nej, han kommer här nu. Bakom. Han är död. Bra med penkele. Tar pushen bort till dig. Jag måste...